Jens med Throw It On The Floor. Innan hörde vi Zed & Foxes med Clarity. Alltså så här var det. Det här hände på riktigt i morse. Innan programmet började så var jag inne på toaletten som ligger precis utanför studion här. Och när jag var, jag bara stod mitt i rummet och var på väg ut, då trillade en tidning som låg ovanpå en konstig hylla som stod där inne. Då trillade den ner av sig själv bakom hyllan. Ja. Oförklarligt. Inga som helst indikationer på att det var vind eller något. Ingen vind, och jag hade inte hållit på och juckat med den här hyllan, utan den bara föll väldigt konstigt, och det första jag tänkte var fara. Och då blev jag så rädd så jag fibblade mig ut. Och så kom jag ut och berättade för er om detta. Spökeri på toaletten. Ja, och ni tyckte ju alla att det var läskigt. Självklart. Det gjorde vi, va? Ja. Ja, jag tyckte att det kändes genuint som att ni var så här, vad läskigt, vad kan det här, va? Och sen så började vi skoja lite om, ett spöke på toaletten, tänk hur skulle det vara. Mm. Ja. Och sen så lämnade vi, för det var ju så länge sedan och det har hänt så mycket i programmet. Vi har ju pratat om evolution, evolution och fartseende och Davids magnifika bakgrund. Ja, just det. Men nu under de här två dubbellåtarna så fick jag via intern chatten ett meddelande från Louise som är producent. Ja, och chef. Ja, och då skriver hon jättesnällt: du har något i ansiktet, lite smink eller något. Slut på meddelandet. Nästa meddelande är: du måste... Slut. Nästa meddelande: kolla i spegeln. Som man inte annars brukar göra när man har något i ansiktet. Nej, det var tur att hon var så tydlig. Det enda jag tänkte var: helvetes, det är ju tv, jag vill inte ha något smink i ansiktet. Så jag reser mig upp och går ut på toa. Ja. Just det. Då har någon skrivit ett meddelande på spegeln. Ett oförklarligt meddelande. Ett oförklarligt läskigt spökskräckfilmsmeddelande. Ja, vad är det skrivet med egentligen? Läppstift. Hon skrivit det med läppstift. Mm. Extra scary. Ja. Vad stod det då? Det står Martina med tre utropstecken. För det första, där skulle jag anat att det inte var spöke. Nej, stavar inte. Och så står det: I know what you did last night. Det är väldigt... Och jag blev inte rädd av det. Nej. Men det är obehagligt. Och också att Louise... Våran chef. Commander in chief. Producent. Ja. Är så... läskig. Ja, verkligen. Alltså jag kände ju så här: man vet ju vad man är på för arbetsplats. När jag gick, för jag gick in på toaletten, såg det där, reagerade inte alls. Det kul. Då vet man så här: okej. Då var det väl till Martina då. Är du säker på att det inte var så? Förlåt att jag läste dina meddelanden. Det var inte meningen. Inkränka på sånt privat. Gud. Ja, jag bara liksom skickar ut till er som lyssnar. Tittar. Ja. Det här är en sjuk, sjuk arbetsplats. Det är sånt här vi måste stå ut med. Vi går inte säkra. Det är någonting med våra producenter. Alltså. Ja, jag vet inte vad det är för kurs de går på där det är så här: regera genom skräck. Ja. Det är ett bra grepp. Ja. Det är ett bra sätt att vinna förtroende. Ja. Skräm dem. Oförväntat. Med zombies, hemliga meddelanden på speglar och liknande. Alltså, våran förra producent Caroline, som är ännu högre upp, som nu mera, de klättrar ju också på hon skrev skiten på folk som klättrar hela vägen upp. Hon skrämde ju mig och dig, vågar jag säga, Kodjo, på ett sätt. Alltså, jag har nästan aldrig blivit så rädd. Hur gjorde hon då? Hon hyrde in folk som brukar gå zombie walks, som klär ut sig som zombies och ser ut som zombies, att komma in. Alltså, Det var tidig höst. Det var för länge sedan i gamla studion. Det var nästan april. Det var på den tiden bara jag och Kodjo började halv sju, så vi var ensamma. Det var mörkt. Och då kommer det plötsligt in tre vuxna och en barnzombie. Ja. Det är ju farligt. Alltså, jag blev så rädd så att jag höll på att... Jag blev ju rädd för vad jag skulle göra. För jag kände ju någonstans så här, alltså, jag har ju verkligen tränat min hjärna för att vara beredd på att döda mina nära och kära. Det är det du gör efter... Nej, men alltså, blir det en zombiekatastrof, man måste vara förberedd. Det är Walking Dead har lärt oss. Du kan inte ta hänsyn. Och det enda jag kunde tänka var så här: slå inte någon med en stol, för det kan vara på låtsas. Och det som är intressant är att både jag och Martina gick så långt som våra hörlurar... Vi glömde ta oss lurarna. Ja, vi lämnade inte rummet. Nej, så båda fastnade. En och en halv meter. Det var så långt som vi kunde fly. Jag hamnade i ett hörlur.
Jag älskar hur du tänker där. Om jag ska dö ska jag ändå, så ska jag ändå lyssna på något bra. Ja, det var hemskt ovärdigt. Men jag fattar vad du menar. Jag har ju sett den här där det är någon som skrämmer. Det är någon som filmar någon som ska bli skrämd. Mm. Någon står bredvid en jag tror det är en pappers, skolkorridor. Så är det en pappersinsamlings papperskorg. Mm. Och där är någon som hoppar upp utsminkad och skriker någonting. Och han, den här snubben blir så rädd så att han fullt naturligt direkt knockar killen. Smack. Mm. Liksom, och så bam! Så. Mm. Det är verkligen reptilhjärnan som slog till. Jag kan tänka mig att det blir så. Fläkt. Eller vad är det är därför det är farligt att de tar in ett barn. Tänk om du hade sparkat honom rakt i ansiktet. Sparkat det är inte någonting man ska göra som eller som vi förespråkar. Men jag säger bara att det är inte helt onaturligt men att göra det. Men det där är också så talande. Situationen, för vi visste ju båda två att det inte var riktigt. Alltså vi förstod ju att det var folk som hade klätt ut sig. Jag fattade det. Jag var ändå livrädd. Alltså det var en sån okontrollerbar situation. Jag ska alla uppgradera det här. Ta kontakt med personens partner som man vill skrämma. Hyr in någon sån här supersombie-skrämselgrej. Sen när de ska upp till på morgonen så byter man plats med den här zombien så att de vaknar bredvid en zombie. Fan vad taskigt. Alltså vi måste ju komma på en episk hem. Det är ju det som händer när man håller på när man trycker ner folket för mycket. Till slut gör de revolt. Och högst upp på listan är ju då självklart Caroline, för hon är ju klättrat upp. Ja, och hon har också klarat sig alla år, för vi har jämt tänkt att vi ska hämnas. Men inte men jag tror i år är vi tillräckligt många missnöjda. Förut var vi tre, nu är vi typ 7-8. Det var ju dumt att anställa fler. Men jag tänker att this is the year. Nu kanske hämnden kommer. Och bara så att du vet, Louise. Och Caroline. Och Charlotte. Charlotte har väl ändå inte skrämt än, men, har hon det? Nej, men vad fan. De går alla, de går alla samma kurs. Vi tar henne också. Lord med Royals i morgonpasset i P3. Alltså jag kan fortfarande inte fatta att hon är 16 bast. Nej. Är hon? Ja. Hon är ett musikaliskt unikum. Ja, väldigt. Har gjort några fler låtar än där? Ja, men det är väl den här som är mest spelad. Ja. Ut i rymden, mina vänner. Yep. Nu har de gjort det igen. Rymdforskare har hittat den mest jordliknande planeten. Och den ligger blott 700 ljusår bort. Skönt, då hinner man hem till middag i alla fall. Mm. Den enda grejen som skiljer den här jordliknande planeten från jorden. Alltså, den är till samma massa, storlek, aktig, så är det så här, åh shit, vi är nästan tvillingar. Förutom en liten detalj, att det är cirka 2000 grader varmare där än vad det är på jorden. Är det den enda lilla... Den lilla grejen. Ja. Men annars ska man åka dit. Det men då är det inte så... i så fall... Alltså, då verkar ju Mars softare. Där verkar man ju kunna vara typ vissa... typ på kvällen. Ja, men jag tänker mig att de kanske tänker sig att den kanske kylar ner om ett par år. Alltså lagom till att vi kommer fram, awesome, tropiskt, som vi var på Hawaii. Jag tycker det är konstigt att den är så lik jorden om det är 2000 grader varmt där. Nej, men den är samma så här, den är nästan lika stor, den har nästan samma massa och steniga sammansättning som vårat hem. Och därför är det så här, wow, vad sjukt att vi hittat typ en tvillingplanet fast den är 2000 grader varmare. Ja. Alltså vad jobbigt, så det känns som om de hittar såna här planeter hela tiden som är ännu mer lik och ännu mer lik och ännu mer lik. Och vi pratade ju förut om de här, var det pillownauterna eller de folk som skulle signa upp, de som skulle bara ligga ner och sova hela tiden. Precis, men det var inte det jag menade. Men de som ska åka till Mars. De som ska åka till Mars. De har redan dragit upp en insamling av namn, folk som är intresserade av att åka till Mars, och grundgrejen är att du kommer inte komma tillbaka, utan du ska vara där och börja utveckla Jag anmälde mig. Jag har gjort det. Ja, jag får nyhetsbrev titt som tätt. Men du har inte blivit uttagen? Nej, alltså jag pitchade det här till min numera fru och åkte på patrull. Så, ja, men jag anmält mig, hon bara, men till vadå? Jag bara, men den här Mars-grejen, tänkte så här, du vet, det är skithäftigt, historiskt, och kanske kan få någon så här gata döpt efter mig själv och så där. Hon bara, hur länge blir du borta? Men bara, för all tid. Och där föll. Jag förstår. Det är många parmiddagar som ska avbokas. men det som måste vara jobbigt då, tänk dig då när du har landat på Mars, precis när du har landat och du vet att nu kommer jag bo här för alltid, så kommer de bara, vi har hittat en asbra planet! Som vi kommer börja befolka nu. Men du har ju Mars. Gud vad sorgligt. Och kvar där. Får du sitta där ensam. Någon jävla paradis. Det skulle vara jävligt surt alltså. Ja. Men jag tänker överhuvudtaget, det som jag tycker är häftigt med när de hittar såna här planeter. Det är ju inte så att de har ett teleskop så att de kan sitta och kolla och bara, men fan, det här är ju jorden. Utan att de räknar på så här ljusvågor för att kunna räkna ut så här
hur det är där. Och skit. Ja, det är tvivelaktigt tycker jag. Ja. Det och arkeologi. Ja, men det låter som att det är mycket så här, ja, vi säger väl det här då. 7,5. Ja, vi kör på det. Alltså, det låter så, ja, i mina öron. Jag älskar att du är en vetenskapsskeptiker. Jag tycker det är den finaste egenskapen. Du är som en reverse Scully. Scully vill inte tro på någonting extraordinärt. Du, nej, väljer inte att tro på någonting som är fakta. Det är så, nej. Ja, nej, vi är inte många. Jag känner mig ensam på det. Men jag tycker det är konstigt att man bara kan vara så här, jo, för det är bevisat. Vi har mätt ljusvågor. Bara, mm. Mm. Ursäkta mig, Einstein. Du kan skriva hur jävla många krusiduller på tavlan du vill och komma fram till din relativitetsteori. Att det är någon belin. Ja, men exakt. Det säger mig ingenting. Jeez. Lana Del Rey med Summertime Sadness i morgonpasset i P3. Ja, men från sadness till din lilla, till närmare där du är ifrån, ja, Martina. Dalarna. Jag älskar att folk skickar in sån här, jag har pratat om det tidigare, sjuklokalen och lokalnyheter. Ja. Jättekort sjuklokalnyhet från Orsa. Mm. Vid lunchtid på måndagen omhändertogs en berusad man på Coop Konsum i Orsa. Inget konstigt här. Det är väl, det har väl till vardagen. Man går väl och handlar full ibland. Ja. Det har hänt. Men han handlar inte. Mannen är misstänkt för ofredande sedan han kastade tomater och varit otrevlig mot personal inne i butiken. Han ska även jagat personal. Nej! Men alltså seriöst, om någon börjar kasta tomater på en, kastar man fan inte tillbaks. Det är som ett snöbollskrig. Ja. En boll kommer, boff, man bara, aha! Är det den leken vi leker?
Tror du det? Tror att alltså, det är så om du är anställd så hinner du tänka jag kommer få betala för de där tomaterna. Alltså jag vet, när jag jobbade i butik, jag satt ju och väntade på den dagen. Du satt alltid med tomat i handen. Ah, att en kund skulle vara splatt. Man bara, okej, men då hoppar vi direkt över till äpplen. Förstår ni den chocken att någon liksom bara ska kasta en tomat? Och alltså, det är mycket man får, man går ju långt då. Mm. Okej, jag kastar en tomat, så bara bam! Och så direkt bara bam! En tomat tillbaks. Ah, det kan man inte alls vara förberedd på. Det är omöjligt. Eller ett äpple. Eller ett äpple. Då står jag där. Jag väntar på den här dagen. Tack! Allt det var en konstig, som folk har undrat varför jag går runt med en tomat i handen hela tiden. Men nu äntligen har det hänt. Äntligen, till slut. Ja. Har hängt i så många grönsaksdiskar och väntat. Ja. Hörrni, ni, det var allt för idag faktiskt. Ja. För att tiden går så fort när man har roligt, och nu var det ju himla roligt. Ja, ja. Kul som fan. Tack och bock. Morgonpasset P3 är tillbaka på måndag morgon igen. Mm. Nej, men det är bara det jag behöver säga. Ja, hörrni. Mm. Tänk på fartseendet där ute. Ja, oh, gud, ta det lugnt. Lyssna på Old Erk Evi. På. Mm.